Roblox Bedwars, Lucky Block Edition, och idag så har jag med mig Limpan. Tjena, tjena. Så jag tror att det här är precis som Bedwars, fast det finns Lucky Blocks helt enkelt. Men det är precis som är enda skillnaden. Ja. Det här är ett Lucky Block, alltså. Okej, jag ska se. Åh, de fick ett drag på sin ö. Ja, vänta, om... såg. Vi bygger in till mitten då. Det kanske finns några här borta. Okej. Okay. Jag ser många på andra öar. Här borta. Här har vi många. Där är okej. Okay. Jag kommer efter. Ja. Och, oh. Jag fick en sten. Jag tog upp lite så diamanter och sånt där. Ja. Där är det. Oh. Okej, okay, jag ska se. Wow! Okej, okay, man kan få otur också. Ja, jag kanske vill komma och hjälpa dig här då. Här, du kan ta den här. Och sen ska vi se att det finns en till här borta. Jag hoppas på att du får tur. Och jag fick en... Jag vet inte vad det här är. En potion. Oh, okej. Okay. Och sen var det en här borta. Oj, vänta, här är en person också. Kynarella! Hur mår du? Gosh, gosh. Ja, han försöker bygga ifrån, men det går inte så bra för honom. Alltså. Ja, jag vet inte om vi... Ja, men vi kan gå in här kanske. Vi kan se här till mig. Ja, det. Ja, det är jättemånga där. Jag bygger in mig själv och sen bara... Så breaka in, liksom. Okej, ja, smart. Där är det nog. Jag ska se om jag kan typ slå han... Wow, okej. Okay. Okej, okay, hitta sängen. Bra. Nej! Nej, okej, okay, jag fick han, men... Jag försökte ta sängen, den finns där inne. Ja, nej, jag var så nära alltså. Ja. Där är de orange, okej, okay, de verkar vara ganska frejliga. Vi borde attackera dem. Ja, vi borde kanske också köpa lite armor och sånt, tänker jag. Ja, men exakt. 50 järn, hur mycket järn har du? 18. Kan man få rustning från Lucky Blocks, tror jag? Jag fick fällor, typ, wow. Men de borde vi kunna stoppa ut på vår bas, typ. Ja, och nu fick jag någon fågel. Alltså, jag vet inte vad hälften av de här sakerna gör, liksom. Så. Alltså, det är samma här, så jag har inte så bra koll. Och nej, nu kommer de orange här. Ja, visst är det, vi måste attackera dem. Oj! Eller inte. Okej, vänta, jag köper rustning. Ska vi se. Så. Jag köper lite block och sånt. Och därför en pärl också. Ska vi flyga över till de orangea då? Det kan vi göra. Så du håller in och så siktar du. Och sen... Ja. Där. Jag skyddar här istället. Yes. Så, när det är ena ute. Ska jag försöka ta deras säng här innan de respawnar. Nej, jag nej! Jag håller på den personen. Jag kommer... den bakar också, så att vi vet. Ja. Naja. Nej. Nej, jag ska spana en annan andra. Oh, jag ser ett lucky block precis här på vart vi har byggt här. Oh, ta det. Oh, vänta, vad är det här? Det här, vad är det här för någonting? Nu kommer de här, ska vi se. Yes. Oh, vi har ett lucky block här borta. Wow! Vad fick du? Vad är det där? Jag vet inte. Okej, okay, men om jag slår så tar du sönder sängen. Ja, okej. Jag gissar att det är ett bra svärd, eller? Oj. Det var bra. Jättebra. Nej, det var inte så bra. Jag kanske använder helt fel. Ja, det ser vet, det bara grymt ut, tror jag. Ja. Ja. Här finns det också ett lucky block. Jag ska se vad det här är. Och det här är... Det är en paj. Oh! Ja, men det är bra. Exakt, om du äter så får du något speciellt, kanske. Ja, kanske med liv och sånt, tror jag. Jag fick någon potion nu. Jag tror jag dricker den, ska vi se. Oh! Jag... Okej. Okay. Oj. Ja, ska vi gå in där nu? Jag vet inte. Ja. Det gör vi. Okej, jag ser inte som det är ett hål här. Nej, det var ett hål där. Ja, det kanske inte var så svårt att sätta rak på väg. Lucky airdrop inbound, vänta, va? Men kan rustningen gå sönder eller har man den typ så här för alltid? Typ? Jag tror man har för alltid hela rundan liksom, så det borde vara lugnt. Oh, vänta, nu är de rosa på väg här. Ja, jag följer efter dig. Oh, det där är ju hur bra som helst, typ så här smoke. Jag ska säga, oh, du får vara försiktig. Nej! Ja! Nej, jag har inte det. Ja, de har demantrustning. De kommer komma till oss här näst, liksom. Ja, vi behöver köpa bättre saker, alltså. Ja, det är kört om de kommer. Ja, precis. Det är den här stubben har så här demantrustning och grejer. Oh! Oj, vad var det där för något? De lockar upp det där sig själva. Okej, okay, jag drar till mitten för att det är massa block här inne. Jag tror att jag hör en liten idé. Så de rosa spasen, den är där borta. Och jag tror att de är mest ute och liksom attackerar andra. Så att om vi bara går in och tar sängen så borde det vara lugnt. Ja, nej, vänta, de var där. Ja, det är rätt. Men vi kan ta de här lackboxen här. Ja, exakt. Och sen så tror jag, om du tar det där. Jag tror att vi kan använda Ender Pearls över. Och sen liksom när de kommer ut så borde det vara lugnt. Oh, Lightning Strike. Se här, vad är det här för någonting? Wow! Det där ser nice ut. Vänta här, ta en sån här också. Så. Kan jag skjuta den mot han? Oh, okej, okay. Den skjuter alltså så där. Wow! Mm. Vad är det där? Det var öppen. Oj! Fast det är ingen person. Jag tycker om Lucky Blocks. Ja, men jag går över till de rosa. Och nu kommer lila Lucky Blocks där.
What? Gila. Okej, jag följer efter dig. Ja. Ah. Okej, här har jag säng i alla fall. Så. Okej, men kolla. Här borta. Det kommer ju hur mycket som helst. Så vad är det här för något? Okej, jag blir lite... Ja, nu blir jag äntligen lite igen. Ja, men vad bra. Tornidos. Aha, det blir som event av de här, gissar jag. Ja, okej. Åh, vänta, vad fick jag för någonting? Ja, jag fick också någon sån där storm. Härligt, okej. Då så. Wow, jag fick första svärdet. Men du, se här. Ja, jag tror att vi har chansen att ta dem rosa. Alltså, ska vi gå på dem direkt här? De är där borta. Ja, det är jättegrymma vapen och sånt i alla fall. Oj, oj. Oh, nej, nu missade jag den där. Okej, men det är lugnt. Jag går på dem rosa. Nej. Yes, jag fick ner dem. Och jag sänger trasig så att det är bra. Ja, vår säng. Och nu kommer andra rosa här. Upp till dig nu. Nej. Åh, vår säng var trasig. Ja. Nästa runda. Så det där var perfekt uppvärmning i alla fall. Nu vet vi liksom hur den här gamet sånt funkar. Ja, men precis. Så ny match, ny runda här. Då ska vi se. Och jag har en taktik här. Vi kanske borde först och främst så här skydda vår säng bara. Och vänta på att alla andra ska så här bli utslagna. Ja, men det är en bra idé. Jag tänker att jag vill uppskydda till diamantrustning. För att det verkar vara en bra idé att ha det. Och då behöver vi fyra diamanter för att unlocka det. Och sen kan vi köpa det. Så att det är dyrt, men det är nog värt det. Ah. Okej, så det är så många steg och sånt som man behöver göra. Exakt. Okej, men ska vi kanske prova typ gå över till de blåa här? Då? Eller vad säger du? Ja, du, jag fick precis diamanter från ett lucky block. Det var precis det jag behövde. Okej, nu kan vi köpa diamantsvärd för 4 emeralder. Ah! Ja, men då behöver vi väl gå hit fram till mitten. Ja, men vi gör det, vi gör det. Ja, men vi har 4 emeralder om vi går rundan. Och då kan du få ett emeraldsvärd, antar jag. Jag har en. Okej, om jag ger dig 3 stycken. Kan du gå och köpa ett diamantsvärd då? Ja, nu bygger jag över det här, vet du, blå hit. Oh, okej. Okay. Jag fick precis någon pistol eller något. Vad är det här för något? Wow! Jag kan typ skjuta svarta hål eller något. Oj, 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 oj. Nej, se upp. Då kommer, yes, jag är här nu. Ja, yeah, okej. Okay. Nu är han här. Jag vet inte ens vad det här gör. Aha, det är teleportörer. Vänta, har han försvunnit? Nej, han sitter fast för att jag lade bredvid varandra. Oj, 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 hjälp. Hjälp. Jag kommer du då. Jag kommer. Bra. Sådär. Nice. Kan vi skjuta över en dit bort då? Nej, nu har det sådär igen. Men då kanske jag faller ner i void om du går in i portalen. Det här var så snyggt alltså. Det här var så snyggt. Yes. Fireball, men den har inte riktigt råd med den. Jag köper en pilbåge och lite pil. Och han hoppade ner, jag blev så rädd. Men borde vi kanske attackera dem eller ska vi bara skydda och sånt? Jag tycker att vi attackerar. Jag menar, varför inte liksom köra på liksom? Okej, kan du skydda sängen? Jag ska försöka gå på deras. Yes, jag skyddar sängen. Jag har en pilbåge också som jag ska prova lite grann. Oj, man tar full damage. Det visste jag inte. Nej, jag sköt nästan igen. Nej! Alltså. Nästan. Nja. Oj, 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 oj. Nej, nej, nej. Åh, jag klantar till det. Okej, vänta. Jag tar lite lucky blocks för att nu har jag verkligen ingenting. De är på väg hit, eller? Ja, jag tror de är på väg hit alltså. Så vi borde skydda lite grann här. Ja, men du, vänta. Jag har ju glömt bort att köpa armor helt och hållet. Vi har både liksom de blå nu och sen också de gula. Så jag tänker att vi måste ta ut båda de sängarna. Bort med dig! Bort med dig! Nej! Hjälp! Jag kommer. Rädda mig! Ta dem. Sikt. Yes, tack så mycket. Åh, det där var så nära, du räddade mig. Nej, vänta, vänta. Oj, vad stoppade han ut? Nej, det är mitt larm. Jag köpte. Ja. Nej, det kom gul också. Nej, jag dog. Nej. Och han healar också. Nej. Wow. Chilla. Nej. Nu gick alla på oss på en gång, men vi ska klara det. Okej, han springer iväg. Ja, men nu kommer det till här. Nej med dig. Okej. Kom hit. Yeah. The void is rising. Vänta, oh, va? Oj, oj. Wow! Vänta, vi måste nog bygga upp. Jag har ingen block. Jag har inte några block. Vad är det här? Herregud. Vad är det över då? Nej, okej. Okay, man kommer tillbaka. Ja. Tänkte väl. Ja. Det där var någon nytt. Nej, nu kommer de blå igen. Nej, vänta. Nu är de gula också. Nej, det är jättemånga här. Nej, jag dog. Och nu är det toxic rain. Nej, nu fastnade jag i deras portal. Okej, jag hjälper dig lite. Äsch. Alltså, det här är inte bra för oss. Alltså. Nej, vår säng. Okej, vänta, vi måste dra. Yes, det måste vi. Okej, vi köper lite block och sånt. Jaha, jag tror att regnet tog sönder alla block här. Vänta, den här tegelsaken, kan vi komma in här då? Du, det är andra här i mitten. Jag tror att vi måste bara undvika. Nej. Kom, vi drar över till den här basen. Så nu är det farligt här, alltså. Vi lever farligt. Men du kan i alla fall gå runt och liksom sno från andra baser. Så det är alltid positivt. Alltså jag tror att vår räddning nu, det är lucky blocks, helt ärligt. Det är liksom det som hela det här baserat på. För att vi kan få så bra saker. Och då kanske vi kan klara det här. Ja, jag ser ett lucky block här borta, men...
Ja, vänta, vi borde kunna ta det, tror jag. Om du följer FR, då får vi... Snälla, bra. Åh, jag teleporteras. Vänta, jag är här uppe, det är typ 8 lucky blocks här. Taket här på de lila spas, tror jag. Jag får så mycket, jag får en gitarr. Va? Okej. Jag tror inte de vet att jag är här ens. Härligt. 2 emeralder. Ja, du måste dra, du måste dra. Nej. Spring lite man. Se bakom dig, bakom dig. Oj, oj. Ja, jag springer. Snyggt. Okej, okay, go. Jag möter dig i mitten. Jag är här nu. Ja, okej. Okay. Har du block eller? Jag har 32. Oj, se upp för den nästa. Nej. Bort med dig. Nej, det är inte bra. Vi måste dra. Klättra upp på tornet om du kan. Jag tycker om vi puttar ner dem så kanske de tar fall damage. Men här uppe är också mycket lucky block. Så... Jag har ut på blocken nu, så jag fastnade typ halvvägs upp. Oh, vänta. Nej, wow! Men jag fick något svärd här. Jag ska prova att använda det. Oh, yes. 24 skada. Alltså, jag behöver köpa mer block och sånt. Vad hände? Jag använde någon hammer och bara flög ner i void. Whoops. Åh, nej. Okej, men som du kan se här, jag är fast där. Eller alltså, jag kan ju hoppa ner, men jag vet inte. Gräv blocken bredvid dig och så bygger du uppåt. Det var någon vändning med kyrin. Jag vet inte om du har råd att använda den, men det finns ju chansen att du får... Det där var tur alltså. Var en kanon. Men jag vet inte, vågar man använda den? Jag har inget block, så... Nej. Ja, det där har vi alltså Roblox Bedwars Lucky Block Edition med Limpan. Glöm inte att kolla in på hans kanal, länken i beskrivningen. Prenumerera och sådär. Så jag tackar så mycket för att du har kollat på dagens video. Så hörs vi i morgon i nästa. Hej då!